Ja, men då säger jag hej och välkomna till det här informationsmötet om utlysningen Samskapande för hållbar arbetslivsutveckling. Jag heter Anna-Karin Florén och jag är ansvarig för det 10-åriga nationella forskningsprogrammet om arbetsliv. Så det är vi som ligger bakom den här utlysningen. Och jag har två kollegor med mig idag. Det är Ulla Wallin som är forskningssekreterare i programmet och Peter Karlsson som är handläggare. Du kan byta bild, ja, tack. Och jag tänkte först att jag skulle ge en kort bakgrund till utlysningen och berätta om hur vi på Forte ser på samskapande och vad vi lägger i det här begreppet. Sen kommer Ulla att berätta om ansökans och beredningsprocessen. Och sist men inte minst så kommer Peter att gå igenom Prisma och ge lite tips och råd kring hur man lägger in sin ansökan i systemet. Och han är superduktig på det här, så att jag kan verkligen rekommendera er att lyssna på honom, för han är jätteduktig. Eller ställa frågor, passa på att ställa frågor till Peter, för han kan Prisma jättebra. Jag räknar med att det här ska ta ungefär 20 minuter. Det går att ställa frågor redan nu. Ni ser längst ner i fönstret så har ni en knapp där det står Q&A, så tryck på den och gå in och börja ställa era frågor, så kan vi moderera sen när det blir dags för frågestund. Då går det bra att byta bild. Ja, det nationella programmet om arbetsliv då. Det finns ju 13 sådana här nationella program som är utspridda på forskningsråden, Vetenskapsrådet, Forte och Formas. Och de finns då inom områden där regeringen har sett att det finns betydande samhällsutmaningar. Så vi har tre på Forte. Vi har, förutom det här, så har vi ett program om psykisk hälsa och ett som heter Tillämpad välfärdsforskning, som handlar om forskning på socialtjänsten. Men andra områden kan vara då klimat eller antibiotikaresistens, integration. Så att ni vet vilket sammanhang den här utlysningen gör sig. Och det som vi gör inom programmet är att vi finansierar forskning främst via riktade utlysningar då inom utpekade utmaningar. Men vi jobbar också med nyttiggörande och kunskapsspridning. Men också det egentligen främst via våra utlysningar, där vi då uppmuntrar forskarna eller ställer krav på forskarna att samverka och nyttiggöra sin forskning på olika sätt. Och vårt arbete styrs av en strategisk agenda. Den är antagen av styrelsen. Och här beskrivs då de samhällsutmaningar som vi ska möta med programmet. Men också andra mer tvärgående frågor om vårt arbete med jämställdhet och Agenda 2030 till exempel. Så att jag skulle vilja rekommendera er att titta i den här agendan, att ägna igenom den inför att ni skriver er ansökan till oss då. Ja, då kan du byta bild. När det gäller samskapande då, så ska jag först säga att vi är väldigt glada över att vi har fått till stånd den här utlysningen. Det är ju första gången som vi gör en utlysning inom samskapande på arbetslivsområdet. Forte har haft det tidigare när det gäller både psykisk hälsa och tillämpad välfärdsforskning. Och det har ju att göra med att samskapande från början är en metod som kommer från medicin och hälsoområdet, där man såg ett behov av att knyta brukare närmare forskningen. Men vi har ju också fångat upp både från, så att säga, användare av forskningen och forskare själva, ett önskemål, ett behov av utlysningar som gör det möjligt för forskningen att komma ännu närmare praktiken. Och på det sättet ska den kunna bidra då till direkt utveckling av verksamheter och arbetssätt. Men det här begreppet är ju inte entydigt. Det saknas en enkel definition av vad samskapande är, och jag ska försöka beskriva hur vi på Forte ser på det här och vad vi hoppas att det ska leda till. Det är så att vi, som jag nämnde, i våra utlysningar uppmuntrar eller kräver samverkan i princip i alla våra utlysningar. Men för att någonting ska räknas som samskapande så måste det vara en fördjupad form av samverkan.
där man i flera steg i forskningsprojektet då involverar de som faktiskt ska använda forskningen. Och syftet med det här det är ju att den här forskningen ska bidra till högre kvalitet, men där det är relevant, i den forskning där det här arbetssättet är relevant. Precis, då kan vi byta bild igen. Att det ska bidra till ökad nytta då, som sagt. Men vad betyder det här då att användarna ska vara delaktiga i hela eller delar av processen? Det betyder att de ska involveras i till exempel frågeställningar, i studiens design, i datainsamling eller spridning av resultat. Och att forskningsfrågan ska vara tydligt prioriterad för de som ska använda forskningen. Det ska finnas en efterfrågan och också en bild av hur den här forskningsresultaten ska kunna användas när man går in i projekten. Sen är det ju alltid så, såklart, när det gäller samverkan och samarbeten att man vet inte alltid var man kommer att landa, men det ska finnas en bild av vad man vill åstadkomma med den här forskningen. Samtidigt så ska ju både forskare och praktiker behålla sina respektive roller. Det är ju inte så att praktikerna ska forska eller forskarna ska vara praktiker, utan för att det här ska bli bra så ska ju ni använda er kompetens där den bäst behövs, så att säga. Och relevanta aktörer eller användare kan ju vara professioner eller intresseorganisationer, frivilliga organisationer. Det är egentligen inte avgränsat vem det är som är användaren, utan det finns ett brett register här av samhällsaktörer. Och då kan vi byta bild. Då är det så att eftersom samskapande är ett arbetssätt som är under utveckling även för oss på Forte, så har vi inte velat begränsa er, så att säga, utan det som vi har gjort i den här utlysningen det är ju att vi har föreslagit ett antal inriktningar där vi tror att samskapande ursäkta, är ett bra arbetssätt eller kan vara en bra arbetsmetod. Men ni är alltså fria att välja utifrån de utmaningar som beskrivs i våran strategiska agenda. Så att vi är väldigt intresserade och nyfikna på vad ni ser att ni ska kunna använda den här metoden för forskning då. Men jag kan väl säga, jag ber om ursäkt för att jag är lite hes och det är så förkylningstider. Men jag kan väl säga att en del i bakgrunden till varför vi valde att göra den här utlysningen, det är att vi har sett när det gäller till exempel arbetsmarknadsprojekt för personer som står långt från arbetsmarknaden, att det finns ett behov av just akademisk forskning som går in i de här projekten och fångar upp erfarenheter och nytta och kan beskriva den på aggregerad nivå så att vi kan föra ut erfarenheter från de här projekten i en större grupp då. För att ofta så fastnar de här erfarenheterna lokalt eller de sprids när projekten skingras. Så därför är det här med inkludering på arbetsmarknaden ett givet område för oss. Här finns det ju också ofta redan etablerade samverkan mellan kanske myndigheter och civila samhället, där det kan vara förhållandevis enkelt att koppla på forskning. För det är ju också någonting som vi har fångat upp då i dialog med både med forskare framför allt, att det som är utmaningen med samskapande är ju att det är väldigt tidskrävande att etablera samarbeten och upparbeta samarbeten. Så att jag vet inte om jag vill säga att det är ett råd, men det är klart att kan man gå in i ett etablerat samarbete så kanske det förkortar, så att säga, tiden till att komma till handling i de här projekten. Sen har vi då demografiska utmaningar. Det kan ju handla om avfolkningsområden eller områden där man har låg utbildningsnivå, där man har utmaningar att hitta arbetstillfällen eller skapa arbetstillfällen.
Men det kan ju också vara, jag skulle vilja kalla för påfolkningsområden då i samband med den här återindustrialiseringen av Norrland till exempel. Och den gröna omställningen. Sen har vi ju en stor utmaning inom vissa branscher med att rekrytera och behålla personal. Så det här är ju också ett område som vi tänker oss att samskapande skulle kunna vara ett bra arbetssätt. När det gäller implementering så, och nyttjande av kunskap om arbetsmiljö så tänker jag att en del av det får man gratis när man jobbar med samskapande. Det är det som samskapande är till för. Men vi tycker ändå att det kan vara värt att påtala här då. Och sen är det just då andra komplexa utmaningar inom arbetslivsområdet. Och det kan jag väl också säga att just det här med komplexa utmaningar, det är väl det som man på engelska brukar kalla för wicked problems. Det är väl det som man tycker att samskapande är en bra metod för att försöka gå in i sådana frågor där lösningen kanske finns i processen minst lika mycket som i resultatet av ett forskningsprojekt. Och med det så är jag klar, får jag tacka för mig och så lämnar jag över till Ulla. Ja, jag kan ta nästa bild på en gång. Ulla Wallin heter jag och jobbar ju tillsammans med Anna-Karin och Peter både inom arbetslivsprogrammet, det tioåriga, men också då i den här utlysningen. Som ni vill ha sett då så öppnade utlysningen den 20 oktober och den stänger den 17 januari. Och som ni ser då så är den ju öppen över jul, men vi har ju 3 månaders öppettid som är väldigt ovanligt långt för Forte. Och det är med tanke på dels att det är ett nytt område det här med samskapande och det kräver, tror vi tror, lite mera förankring och i ansökningsprocessen. Och också att vi ju inte vill kräva av er att jobba över julledigheten. Men om ni skulle välja att göra det ändå så kommer jag att bevaka min mail under juldagarna så att ni kan ställa frågor till mig som har att göra med inriktning och ämnesfrågor så att säga. Däremot Prisma-supporten är stängd under julen så tekniska frågor kan ni inte få svar på. Det är en utlysning av projektbidrag som är 3-åriga och högst 5 miljoner totalt får ni söka. Vi kommer att ha en beredningsgrupp som består av forskare och allmänrepresentanter. Främst forskare från andra europeiska länder, men på den här utlysningen kommer vi också att ha ett par svenska forskare för att vi tycker att det är väldigt viktigt att ha en bra kunskap om svenska samhället i bedömningen av den här utlysningen. Och vi kommer också förstärka antalet allmänrepresentanter för att vi tycker också att representanter för samhället har en särskild vikt att bedöma vad som är en bra ansökan i den här utlysningen. Vi kommer att ha beredningsgruppsmötet någon gång april-maj nästa år. Det är inte bestämt riktigt än och beslutet kommer att fattas av Fortes styrelse som är någon gång i maj nästa år. Och så fort som protokollet är justerat och vi har gjort lite justeringar, skrivit in förslag till beslut i Prisma så kommer vi att aktivera besluten så att ni rätt så snart efter styrelsemötet vet hur det har gått. Projektstart sen för de beviljade projekten är 1 juli 2023. Då kan vi ta nästa bild. De kriterier som vi har för att bedöma ansökan den här gången det är ju dels våra ordinarie bedömningskriterier, vetenskaplig kvalitet, relevans och genomförbarhet. Och det är ju lika viktigt
i den här ansökan som i alla andra, att det är alltså, metoder och originalitet och syftet är väl beskrivet. Att det är en frågeställning, en forskningsfråga som är relevant för samhället och som ni tror också då kan komma till, ja, komma vidare i processen att bli nyttiggjord. Genomförande är också då väldigt viktigt att ni tror att ni kan genomföra det här projektet som ni föreslår inom den tid ni har på er. Så att det inte, ja, att det inte för, att det är ett lagom stort projekt för den tid som ni har till förfogande. Men sen dessutom i den här utlysningen så har vi lite särskilda kriterier för bedömning. Och det har ju då att göra med samskapandet. Att det är väldigt viktigt att dokumentera på vilket sätt samskapandet går till. Hur väl förankrat projektet är bland de aktörer ni vill medverka med. Hur den här samskapande processen kommer in i designen av projektet. Är det liksom hela kedjan? Är det när projektet alltså, ligger det på implementering av själva resultaten? Eller är det även samskapande när det gäller design och analys och tolkning så att det blir en bredare process. Vi ska också tala om hur projektet bidrar att genomföra Sveriges del av Agenda 2030. Och ni ska också tala om då vilka teman som ni kommer att forska kring. Och det var ju det som Anna-Karin beskrev ganska genomgående då, de här fyra teman som vi har föreslagit kan vara relevanta. Men också som Anna-Karin betonade så är det ju också fritt att utifrån forskningsprogrammets agenda välja annan typ av inriktning på ett projekt. Eftersom det, vi tror, alltså vi har ju gjort en bedömning av vi tror kan vara viktiga områden att forska kring. Men ni är som sagt fria att välja någonting annat också som är adresserat i forskningsprogrammets agenda. Och sen också viktigt naturligtvis, är det en rimlig budget för projektet? Ja, då var jag klar med min del. Så lämnar jag över till dig, Peter. Ja, jag tänkte, Peter Karlsson heter jag. Jag är forskningshandläggare på Forte och jobbar då inom arbetslivsprogrammet, precis som Anna-Karin och Ulla. Jag tänkte informera lite grann om hur man ansöker då ansöker om bidrag hos Forte, och då använder man då vårt ansökning- och hanteringssystem som heter Prisma. Och Prisma hittar man då om man går in på prisma.research.se. Och för att kunna ansöka då om bidrag så måste man skapa ett personkonto både som huvudsökande och om man då ska vara medverkande forskare. På det här personkontot då kan man lägga in CV och publikationsuppgifter. Både huvudsökande och medverkande forskare kan göra det. Och då kan man sedan då överföra de här uppgifterna till sin ansökan. De här uppgifterna spars ju på sitt personkonto, så det går ju alltid att använda dem om man ska ansöka om bidrag för någon annan utlysning. Det finns också numera en funktion där man kan ladda upp sin doktorsexamina via LADOC. Det finns en sån funktion numera som heter LADOC. Så då kan man bara trycka på LADOC och så kan man ladda upp sin doktorsexamina. För att få ansöka så måste ens medelsförvaltare ha ett organisationskonto i Prisma och ha blivit godkänd som medelsförvaltare hos Forte. När man väljer medelsförvaltare så finns det då ett förval. Det finns en lista helt enkelt där man väljer helt enkelt. Och skulle det vara så att ens medelsförvaltare inte finns där så kan man
ja, då kan man kontakta Forte. Det finns information om det i dokument på vår hemsida som jag ska komma in på. Och när man då ska ansöka så går man in då på sitt konto, så kan man då hitta där utlysningar. Det finns utlysningar från både Vetenskapsrådet och Formas också, för de använder också Prisma. Men där går det att hitta den här utlysningen, så då kan man helt enkelt öppna upp en ansökan. Då kommer man till ett ansökansformulär och det består av olika sidor. Den första sidan består av grunduppgifter och där fyller man i projekttitel, sammanfattning och lite ämnesklassificeringar. Sen finns det en sida som heter projektbeskrivning och relevans, och det är nog där jag gissar på att de flesta kommer ägna mest arbete åt, för där ska man då beskriva hela sitt projekt med syfte och metod och analys för data och allt vad det är nu man ska göra. Även arbetsplan finns där som man ska fylla i. Sen finns det en sida för övrig projektinformation där vi efterfrågar lite uppgifter. Budget är såklart viktigt, där fyller man i sin budget. Medelsförvaltare, det är där man då väljer vilken medelsförvaltare man har. Och sen medverkande forskare finns det en sida för, där man då kan bjuda in medverkande. Och där bör man då komma ihåg att man bör kanske ha kontakt med den man ska bjuda in. För att om det skulle vara så att man har skickat en inbjudan till någon som man tänker sig ska vara med, men som sen inte väljer att vara med, så kan man inte registrera sin ansökan om man skulle ha obesvarade inbjudningar. Så det är bra att man har kontakt i förväg, men skulle det vara så att man har en obesvarad inbjudan till en medverkande forskare, det går att ta bort den innan man registrerar sin ansökan. Och här för man då över då sina CV-uppgifter från sitt personkonto och då även publikationsuppgifter. Publikationsuppgifter är alltså uppgifter om publikationer. Det är ju egentligen för att visa på sin kompetens inom det området, så att säga. Det finns då också en möjlighet. Det finns en sida som heter publikationer uppladdade som PDF. Och det har vi egentligen lagt in om det skulle vara så att man inte av någon anledning inte klarar av att lägga in uppgifter, eller det skulle strula på något sätt, så finns det en möjlighet att lägga in en publikationslista som man laddar upp som PDF. Men det är då viktigt att komma ihåg att man ska inte göra det om man har laddat det via sitt personkonto. För att som huvudsökande får man max ha med 10 publikationer. Och ska man ladda upp, men det kan ju vara så att någon medverkande eller så inte klarar av det, eller det skulle strula på något sätt, så kan man ju ladda upp det för den personen. Viktigt då att man använder mallen på vår hemsida när man gör det här. Och det ska jag komma in på också. Lite tips. Ansökan bör skrivas på engelska, och det är helt enkelt för att våra bedömare är till största del engelskspråkiga. Vi kan inte förbjuda er att skicka in en ansökan på svenska. Vi kommer att bereda den, men då skickar vi den på översättning och ni får liksom ingen möjlighet till någon kollläsning eller så. Vi tar liksom inget ansvar då för eventuella fel vid den översättningen. Så att det är ett tips då, helt enkelt, att skriva på engelska från början. Viktigt att läsa information och instruktioner. Man kan ju gå då in på vår hemsida. Och där finns det. Om man går in på vår hemsida så finns det en sida som heter Sök finansiering. Och så där kan man välja aktuella utlysningar. Och där hittar man den här utlysningen. Där finns det då lite en kort presentation av utlysningen. Men under, längst ner på den sidan, finns det då bilagor. Och de är ju viktiga att ladda ner, för att där finns det ytterligare information om utlysningen. Det finns också en instruktionstext om hur man fyller i de här ansökan. Och där finns också den här mallen, utifall det skulle vara så att man vill ladda upp de här publikationslistan via PDF. Då använder man den mallen som finns där. Viktigt innan man skickar in sin ansökan är att kolla så att alla obligatoriska fält är ifyllda. Det går att kolla det här. Det finns en flik som heter översikt och kontroll som man kan trycka på. Där kan man se då vilka fält som saknas om man har överskridit
antal tecken eller någonting sånt. Det här ser man också när man går på registrera. Så innan man registrerar så kommer det även stå varningar om det skulle vara så att det inte går att registrera för att man har missat någonting. Och det är bra då att lägga in allting i tid. Jag förstår säkert att många skriver en hel del kanske i ett ordbehandlingsprogram eller så vidare. Men det är bra att klistra in lite då och då i Prisma. Så man inte gör allting i sista sekund. Det går då, alltså utkasten sparas. Så att, och sen en annan sak är då att samma person får ändå skicka in en ansökan i den här utlysningen som huvudsökande. Men det går bra att vara medverkande forskare i flera ansökningar. Ja, det var allt jag hade. Ja, tack så mycket. Då går vi över till att svara på, det har kommit in några frågor här faktiskt. Och en fråga fick ni svar på här precis, att det går att vara medsökande på flera projekt även om man är huvudsökande på ett. Man kan vara huvudsökande på ett projekt då. Då. Sen har det kommit en fråga här. Ska vi se. Jag kan dela ut lite frågor här. Ska vi se. Kan personalkostnader hos de organisationer som deltar i samskapande täckas av Fortes bidrag? Det är väl en Ulla-fråga det här, tycker jag. Det går bra. Den som är medelsförvaltare som ju projektledaren är kopplad till har ju huvudansvaret för budget. Men den medelsförvaltaren kan i sin tur ge, så att säga, vidarebefordra medel till andra organisationer. Vi Forte har ju bara medelsförvaltaren som motpart när det gäller ekonomin. Men den organisation då som är medelsförvaltare kan i sin tur vara ansvarig för att vidarebefordra pengar då till andra som är involverade i projektet. Mm. Nu tar vi nästa fråga här då. Då står det, kan man vara huvudsökande även om man har ett pågående Forte-projekt? Och det kan väl jag svara på att det går bra. Vi har inte gjort några sådana begränsningar, utan även om ni har pågående projekt hos Forte så kan ni söka hos oss. Det som är viktigt är att om man har ett avslutat projekt, att man har skickat in slutrapporter och sådär. Så att sånt är klart administrativt, men annars går det bra. Sen har jag en fråga här om det finns krav på ett visst antal partners ska vara med i samskapande projektet, och det finns det inte några sådana krav. Mm. Och sen har vi en fråga här om partners kan komma både från offentlig sektor och industri, och det går jättebra. Ni får vi har inga begränsningar för vilka typ av organisationer de här användarna av forskningen ska komma ifrån. Då tror jag att det var de frågor som har kommit in här. Peter, ser du någon mer ytterligare fråga här? Nu ska vi se. Vad ska framgå av stödbrevet från partners, står det här. Vi har inte definierat det så, utan det kan ju vara ett klassiskt letter of intent där det framgår att man har för avsikt att samverka. Mm. Ulla, vill du tillägga någonting där kanske? Nej, utan syftet är ju att bedömar panelen då, beredningsgruppen, att de ska se och förstå att det här samarbetet är fruktbart
att båda parter är införstådda med vad som förväntas av alla inblandade. Mer än så har vi väl inte, inga begränsningar. Nej, precis. Och det är ju heller inget krav, ska vi säga, att ha med letter of intent. Men det är klart att det styrker ju ert fall, så att säga, om man vet eller man ser att ni har en etablerad relation med olika aktörer som kommer ingå i projektet. Mm. Ska vi se. Ja, nu har det kommit en till fråga här. Finns det inga begränsningar på antalet ansökningar man kan delta i som medsökande? Nej, det gör det inte. Mm. Bra, ska vi se om det kommer någon ytterligare här. Passa på här nu. Mm. Vi väntar några minuter, får vi se. Det kanske kommer någonting. Jag tänker det finns ju en länk också i utlysningstexten där till en extern hemsida där man kan läsa mer om vad samskapande är eller kan vara. Där kan man ju också hämta inspiration till en brittisk organisation. För britterna jobbar ju mycket med samskapande. Och har kommit långt i resonemangen kring vad samskapande kan vara. Alltså. Men och sen så är det ju självklart så att har ni frågor som ni kommer på i efterhand så går det ju jättebra att mejla oss eller ringa oss och svara vi så fort vi kan. Mejl är väl säkrast, men det går bra att ringa också såklart. Och våra kontaktuppgifter finns ju på Fortes hemsida. Ja, just det. Nu har det kommit en fråga här om inspelningen kommer att vara tillgänglig och var. Och den kommer att publiceras på vår hemsida. Och jag kan inte svara på exakt var på hemsidan, men den bör ju gå att hitta om man går in via arbetslivsprogrammet. Och sen har vi fått en fråga här om samverkansparten kan vara privat företag. Företag i privat sektor, och det går jättebra. Absolut. Precis, nu kommer en fråga här. När ni säger samskapande, hur jämför ni det med till exempel aktionsforskning och interaktiv forskning? Och det här är ju en bra fråga. Jag tycker inte att gränserna är så skarpa. Men jag tror att man får titta på den beskrivning som finns i utlysningstexten och använda den som vägledning. Det är nog det bästa svar jag kan ge, och det är som jag sa också att eftersom det här är ganska nytt för Forte så håller vi också på att resonera kring var, så att säga, hur vi ska identifiera samskapande. Men ja, lite luddigt svar förstår jag. Gäller statsstödsregler för externa samverkanspartners kostnader? Det föreställer jag att det gör, men det är nästan en fråga för företagen själva. Kanske Ulla, du kanske har koll på det där med statsstödsregler. Nej, inte så direkt, utan det måste jag
fördjupa mig i så fall. Ja, precis. Det skulle vi faktiskt kunna återkomma till. För att jag ser inte vem som har ställt den här frågan. Det står anonymous attendee. Men om du mejlar oss den frågan så kan vi titta närmare på det. Så lovar jag återkomma med svar. Är det endast lärosäten, forskningsinstitut som kan vara förvaltande organisation? Det kanske Peter vill svara på. Alltså det är ju de godkända medelsförvaltare som vi har. Nu kan jag inte riktigt svara på rak arm, lärosäten. Jag är för mig att det finns även, om jag minns rätt, så är det regioner har också för mig att vi har, om jag minns rätt. Jag är inte riktigt säker nu. Ja, det är vissa kriterier då att det inte ska vara vinstgivande organisationer till exempel. Det är ju främst universitet, högskolor, men sen som du sa Peter så finns det ju andra aktörer också. Och då är ju tipset som Peter sa att titta i den här listan som finns, vilka som vi redan nu har godkänt. Och är det så att det är någon annan organisation som är aktuell, så kom in till Forte med fråga om det är möjligt att godkänna den organisationen, och gärna så tidigt i processen som möjligt, så kommer det upp till beredning och beslut inom Forte om vi kan godkänna någon ytterligare. Se, det var de frågorna som fanns just nu. Ska vi se om det kommer någonting ytterligare. Det står, kan RISE vara huvudsökande? Ja. Det måste ju vara en individ som är så att säga sökande, en disputerad person som är sökande. Men RISE är registrerad som medelsförvaltare hos oss, vet jag. Det är många forskningsinstitut som är registrerade som medelsförvaltare också. I sidan av tillsammans med lärosätena. Och det gäller ju även forskningsinstitut som drivs i stiftelseform och sådär. Ja, vi får se om det kommer någon ytterligare fråga här. Såg att vi har varit 27 personer i det här mötet. Det var roligt att det var så välbesökt, att det finns intresse för utlysningen. Jag vaktar ett par minuter till. Vi får se. Ja, men det kanske var de frågorna som kom in idag. Men som sagt, tveka inte att höra av er om vi kan svara på ytterligare frågor och så när ni är längre fram i processen. Och då får jag tacka så mycket för att ni var med och lyssnade idag och säga lycka till med era ansökningar.